Vi har att det ska vara en jävla hype, en jävla fest i fucking Danmark idag. Vi kommer vara liksom lite så här fake supporter idag för en dag. Jag måste säga att jag är halvdansk här, annars blir folk helt jävla galna. Bam. Okej, damer och herrar, så ligger det till. Vi befinner oss i Skåne, Malmö just nu. Danmark spelar mot England idag i EM. De är fortfarande kvar, Danmark. Vi har att det ska vara en jävla hype, en jävla fest i fucking Danmark idag. Så vi tänker att vi drar över till Danmark och kollar lite match. Ja. Vi kommer vara liksom lite så här fake supporter idag för en dag. Så vi ska dra till Danmark, vi köper lite så här danska merch på oss. Jag vet inte vad, köper en bira, hänger med gubbarna där liksom. Det lär ju bli en jävla massa saft och bullar idag. Det kommer nog bli lite svajigt beteende idag kan jag säga. Men det vill ju när det är lite svajigt beteende. Ja, den, vad säger du om det här? Är du taggad för det? Det ska vara trevligt. Frågan är ju, du bor i Danmark. Ja, är det okej att vi låtsas vara danska eller kan de bli arga på oss? Jag skiter i det. Vi börjar leva. Jag skiter i det. Vi drar dit sen. Jag vet inte om vi stannar natt eller inte. Jag har ingen aning. Vi måste ju ta sånt där covid-test för att komma in i landet. De tog ju bort det i några dagar. Sen satte de dit igen. Så nu måste man ta och peta upp en jävla glasspinne i näsan. Så vi står här vid någon sån här PCR-grej. Jag tänker att vi rullar in. Jag gjorde en sån här grej för typ 2 månader sedan. Jag skulle vara i en filmstudio. Förlåt, det är den vi väljer va? Ja, exakt. Ja. Skulle man ha en filmstudio så här en dag, då började man ha så här test. De köpte en sticka, alltså typ uppe i ögat. Va? Ja, man, nej mannen, inte uppe i ögat. Nej, jag började gråta. Nej, skämtade mig. Men jag har ju fått göra näsan och svalg, alltså. För det fick inte du. Jag körde örat en gång också. Och ögat. Jag körde alla fyra. Ja, ja. What the fuck, jag gjorde ett test för några månader sedan. Då var det en sån här lång jävla pinne som de tryckte in, alltså det är så här mot ögat såhär. Det gjorde skitont, det är ont, jag började gråta. Det här man, det var som en örontopp så de bara snurrade runt. Nej, alltså det plingade lite, de körde lite så här. Den var så här liten. Så vi måste vänta en kvart nu och så får vi se om det är negativt eller positivt. Är det negativt då kan vi åka över. Men alltså, lerit nu, vad händer om någon är positiv? Helt såhär framme, en stor kebabjävel i Göteborg. Det här kostar kanske 110-120 kronor här någonstans. Som vi ser här, alla sitter och dammar för att det här är fucking banger istället. Stor kebab 50 fucking kronor mannen. Tjena. Jag är lite hungrig. Vad är det som är nice här liksom? Det är nice som ni fotat där, stor kebab är jätte. Den är nice alltså. Ja, det är så alltså. Men det står att det är med pitabröd. Ja. Och det som vi ser folket sitta och äta här, är det en sån här? Ja. Ta en sån. Okej, en kebab med pita då. Det ska bli. Du, tack så mycket. Ska jag swisha eller? Ja, tack. Det gör vi, ja. Grymt. 50 spänn. Ja, jättegott, det ska du se. Ja, det är så. Ja, det är stadens Skånes bästa. Skånes bästa? Ja. Kebabmannen heter det va? Slå in i Google. Ja. Där ska du se kommentaren. Ja, det är så. Vi är inne och kollar här då. Kebabmannen har sett att det ska finnas lite recensioner här nu. Godast kebab jag äter i hela Sverige. Rekommenderas starkt. Bra pris för mycket god döner kebab. Mycket mat, mycket trevligt om det. Du, det var bara topp 5. Tackar. Okej, här är bra bett va? Det är varmt så in i helvete. Om man ska vara fullt ärlig mot det här. Tummen upp. Tummen upp. Tack som fan. Uppskattas. Det var 50 spänn för det här. Det var faktiskt en jävla upplevelse faktiskt. Man kan nästan tro. Springer runt på ängen med Mauri. Uppdrag Mauri liksom. Och vara njuken. Ja. Nej, jag är dum nu. Provresultatet kommer precis här. Negativt var jag. Ja, vill ni se mitt? Ja. Jag vet inte om man ser det kanske. Ja, skitsamma. Vi är alla negativa. Jag försökte dra ett prank och visa att jag var positiv. Och då kommer jag hit. Så ni har gjort samma sak liksom. Så det var ju kul i 5 sekunder. I alla fall, nu har vi till Danmark. Klockan är faktiskt 3 på dagen. Och jag känner vi måste hinna shoppa där lite. Så vi får fan dra nu direkt alltså. Det är ont om tid. Let's go. Nu drar vi till Danmark. Let's fucking go. Glöm inte att lämna like på den här videon. Tum upp den för fan. Det här kommer bli jävligt kul. Men behöver vi någonting drickbart också? Ja, men drickbart löser vi på vägen. Men tum upp klippet nu. Vi drar ju för fan till Danmark. Helt ärligt nu, du vet att Texas är inte den som har kunnat test. Nej, har vi gjort det i onödan? Ja, men mycket möjligt. Nej, vi har gjort det i onödan. Om det inte är någon som stannar oss här och vill ha ett coronatest här och visa, då... Det blir av payback. Om ni är lite känsliga mot att se sånt där, då borde ni ju kanske klicka ut video, men det här kommer bli en galen video. Jag hoppas det. Det kommer ske mycket sjuka grejer då. Mycket sjuka, jag hoppas det. Alltså så här, vi ska heja på Danmark idag. Det är Danmark mot England som jag sa innan. Och vi ska ju låtsas att vi håller på Danmark och att vi går all in för det. Vi ska hitta något hotell nu när vi kommer fram.
Check in, lämna väskorna och sen bara gå och köpa lite Danmark-merch. Danmark, alltså vi vill känna oss som danskar. Vad känns dansk? Det tror jag vet inte. Jag tänker på en dansk, jag vet inte varför. Varför tänker jag på röda kinder? Varför tänker jag på röda kinder? Alltså vet du såhär en rödrosig dansk. En sån här, nej en sån här, vad heter det? Påskkärring typ? Ja, en påskkärring tänker jag. Ja, vi har kommit fram till någon sån här kontrollplats här nu, så de skickar tillbaka folk till Sverige här om du är liksom positiv. Hallå, hallå. Tack så mycket. Hallå, vad sin... Tack så mycket. Tack så mycket. Jag sa ju att vi skulle ta de här jävla testerna. Ja, det är bra! Det luktar redan bärs. Det luktar ju dansk jävla korv och folk här alltså. Jävlar! Folk står ju shotgunnar mitt på ljusa dagen här. Vi ska leta upp något hotell vi ska slagga i. Jag har ingen aning. Det är som ett så här festivalställe där man kollar matchen så här med storbildsskärm och grejer. Tror vi kommer in dit med det här liksom? Nej, nej, nej. Vi måste köpa lite hattar och allt möjligt. Vi måste bli spioner. Tjena, Mats. Är det här på Danmark idag? Ja, fast vi åker över till Sverige, Jonny. Nej. Jo då. Nej. Vi ska gå loss idag alltså. Vi ska supa 4 promille idag. Ja, det kommer lyckas med, för matchen börjar inte för 9. Ja, exakt. Så vi börjar nu. Kommer så lär vi 8-tiden. Nu ligger vi på 4 promille. Efter matchen, 4,5 då. Ja, jag kör ni före 9 så ligger ni vid magpumpa, så ni är på till en. Jävligt sant. Du tänkte inte på det. Du, tack för tipsen. Ja, nu kör ni på det. Ja, stenhårt. Man, det här är för fint för oss då. Det här hotellet. Det är fel kort. Det här är mitt. Nej, det är inte. Vad fuck är mitt? Det hotellet är fan det sjukaste jag varit med om. Det är, alltså, nej, det här är värre än lustiga huset på grund av den. Gånger 10. Det verkar som fan. Ja, alltså, vi har gått i så många tempel. Är det här 11-89? Nej, du driver. 93 här. Ja, 93. What the fuck, mannen? Vad fan är det här? Vad fan är det här, mannen? Vilken liten toa där. Vad är det här? Fy fan, det luktar typ gammal kärring här inne. Det här var dyrare än det dyraste hotellet på hela Göteborg, man. Och Daniel bara, ej, det är fett flashigt hotell. Nej, mannen. Det här var ännu värre. Det här var ännu värre. Åh, för fan. Det, vi ska fråga om rummen innan. I wanna see the room before I, you know, swipe the card. Jag fick ner och falla upp en rulle. Jag fick fram att det var kött i den, men det var ju... Vegetariskt? Ja, det var det på ditt berg. Det är jättegott, det är nice som fan. Det är 7-11 vägg i vägg här. Jag ska in där och köpa lite efterrätt. Följ med. Och sen, de håller på att smälla raketer på gatan. Oj, de har bärs inne. Ta en sån här back alltså. Inne på 7-11. Klassisk grillpölse. Very good. Shoutout to Denmark. Shoutout to Denmark. Det känns jävligt skumt att köpa alkohol inne på 7-11. De har Jägermeister och Jack Daniels. Do you know where to buy that? Red... You're very handsome guys. Yes. You're very handsome. I'm not in that way, you know. Not I like the... Sweden. Sweden. Okay. But I'm not up to guys. I saw you for Sweden in the US. You didn't get you lost to Ukraine, right? Yeah. We lost on straffar. Denmark versus Senna. Senna, okay, yes. Senna. Come on again, also. Are you guys filming a documentary? Yeah. He's OnlyFans famous, like showing OnlyFans. No. You know how that's. Yeah. Okay. Good for you. Yeah, good for me. Good for me. Porn star. Good luck with it. Thank you. Du, den här pölsen var helt sjukt god. Ta en tugga. Oh ja, yeah. Det var nice. 7-11. Sweden! Usher! Roll on the floor, mate, in Sweden, guys. Say something in Sweden. Hejsan, jag älskar f***. Topic besides that. There's a guy from Denmark and Norway and Sweden that goes into a bar. And one of them watches football. Säg det i Sweden. Kom igen, jag har en vink. Merch! There's a shop right over there. Souvenir gift shop. What? Souvenir? Is it that name on it? Yeah, souvenir. Right next to McDonald's. Guys, thank you. Today, Denmark. Denmark! Jag tror jag slipper köra med sån här också, eller? Ja, den här. Ja, den kan du ha. Maybe medium? Medium for me. Funkar det? Är det konstigt? Is it good? Nice. Oh, guys! What is going on, guys? Is he looking good in that one? Yeah. Good? Will Denmark win today? Hello, guys! Nu är vi redo. Nu är vi fucking redo. Okay, boys. Alla ska ta en. Ja, men jag vill shot gärna. Hey!
Full send, guys. Are Denmark going to win today? Yeah. Yes. 100%. 100%. Yeah. Will Denmark win today? Yes. Are you sure? Of course. Whoa, let's go! Tillbaka till hotellet, lämna bort fucking vanliga kläderna. Sen ska vi dra bort någonting som heter Ofelia. Det där är så här stora skärmar, vi matchar det på. Det är hur mycket folk som helst där inne. Och det är världens jävla fest där och drag av det vi har sett och hört. Det är bara snabba puckar in dit, för det är väldigt fullt där inne. Och snart släpper vi inte med in med folk. Så vi måste skynda oss dit. Vi sänker dem här snabbt och så är vi danskar hela jävla dagen och mår jävla bra. Kom igen, Danmark! Jag må han leva! Vi var på hotell precis, lämnade lite gamla kläder, bytte om och så vidare. Vi kommer inte komma in på det här stället vi kom in på. Det är hur fullt som helst, det är helt fullsmockat med folk. Men Anton snackade med någon där, som jobbar där och sa att vi håller på att filma en dokumentärvideo till YouTube och massa grejer. Och vi följer alla EM-matcher, vi åker till länderna där de spelar och grejer. Så nu håller de på att lösa ifall vi kanske får komma in ändå. Kommer vi inte in där, då får vi gå in på någon bar eller något annat skit, jag vet inte. Så vi vill verkligen komma in där. Så vi ska då möta upp Anton nu och kolla vad han har kokat upp för någonting med någon som jobbar där. Så vi måste skynda oss dit. Nu är det så här, nu är det så här. Vi behöver dra dokumentärkortet här. Grejen är så här, det är fucking omöjligt att komma in. Folk här står in och står här i förhoppning på att det kommer in. De har stängt liksom, det är för mycket folk här inne. Och då går jag fram till massa jävla konungar här och säger att vi spelar in någon dokumentär till vår YouTube-kanal som är skitstor i Sverige och grejer. Och de har ringt massa samtal nu och grejer, så vi kanske kan komma in ändå liksom. You go in for an hour, you report back. Just text me and say, just report back here now, okay? Vi kommer in nu. Anton sa att vi behöver en timme på här inne. Och hon bara, ah, okej okay då. Men du ska möta upp henne om en timme, hon som jobbar här. Då säger du bara, vi har inte filmat tillräckligt, vi måste vara här länge. Vi löser den här timmes grejen sen. Vi kanske stannar här resten av kvällen idag. Det är ingen aning, vad tänker du? Vad jag tänker? Vi börjar plinga nu, vi skiter i den här timmen. Annars blir folk helt jävla galna. Kämpa här! Läll i varsen! Se blå och spajda, röda vin! Alla barn stannar! Kör! Vad fan är det de säger? Jag fattar ingenting. Jag fattar ingenting, men det är skitbra. Jag förstår inte ett jävla skit vad folk säger här. Nej, inte heller. Men vi hänger bara på. Danska på en dag, så var det. Ja. Det kan inte vara många svenskar här. Nej, alltså. Typ inte alltså. Nej, alla snackar danska med oss. När vi snackar engelska, de bara, vad fan är på med? Nej. Hot, get $1 million, that's so quick. Put gold rims on it so they know this. Alltså folk är fly förbannade på att vi har den här. Jag tänkte inte på den här. Så folk bara remove that shit. Så jag tog av mig t-shirt förut och då vart de glada. Skål på er! Skål på dig! Skål på dig! Nu går det ut på fucking kul. Folk är helt jävla galna här. Jag vill vara med och lirade basket här, men jag vet inte om jag får med. Alltså det är ingen som förstår vad jag säger här. Ingen fattar svenska och snackar man engelska då blir jag förbannade. Okay, let's skate. Bad bitch from the come my way.
happy when I'm on a highway. Can't go high without the high. Ay, every day I wake up, smoke another ground. Jag har väntat på pizza i 45 minuter. Och vet du vad hon säger? Hon bara, ah, du får den om 25 minuter. Ser hon nu. Bara, jag väntar på pizza i en fucking timme då. Lallar de i mitt liv. Danmark, vad i helvete? Lilla svenskar här. Ja, danskar. Vad är ni här då? Jag är bara här och tysta. Helt rätt, jag menar det. Så jävla skönt att hitta på svenska där. Samma som er. Ja, men slut. Danskarna gillar inte mig. Alltså, bror, jag väntar en timme. Vad är klockan? Vad är klockan? Jag väntar en timme och fem minuter på mina två pizzor. Hur länge har du väntat? I'm 100% sure I ordered before you guys. No. Yeah. No. What the fuck? Tomatsås, lite ost och deg. En timme och fem minuter. Och matchen har börjat. Här är det i hörna. Oddsen är helt sjuka att Danmark ska vinna. Danmark har 3.45 i odds på att vinna. Nej, de ska inte vinna på pappret. De ska absolut inte vinna, men som det ser ut nu är... Nej, Tandian! Han är så fucking glad. If Denmark wouldn't be like in this high ranks, high tier, would you like go Sweden? Of course. Like if Denmark was out there and not well, that would be like go Sweden. I would like let's go Sweden because yeah. That's the closest. Okay. Yes. Yes. And but I'm like Denmark, Norway, and then Sweden. Yeah. What the fuck is that? England, but you know I'm actually from Brighton. Det är roliga nu. Nu är klockan 12. Nu är allt stängt egentligen. Men vi har 7-Eleven. In och köpa en Jäger. Planen är väl nu att... vad fan är planen nu? Jag vet inte. I'm fucking from England, bro. I'm from fucking no! What? Jo, det är vi. This is Denmark and this is England. So this scandal. Then Siberia. World's strongest. This one is fucking strong as fuck, man. You feel the pain? Siberia has kicked in and he's very good right now. Do we have a YouTube? Yeah. Speed on it. I wouldn't.
Danish people are crazy. Yeah, I know. Danish people are crazy. We'll jump with you. Yeah, on the street, you cycle like galningar. You're crazy. To Bali. Huh? You train? I train, man. All right, allihopa. Dagen efter nu här. Vi tänkte vänta på Sverige om en liten stund. Men vi ska in på Bilka, som det heter. Köpa lite saft, lite bullar, ta någonting att käka. Det är en jävligt rolig dag igår. Eller vad säger Anton? Var det kul igår? Du, den här dagen, den var lite utöver det vanliga. Just nu mår jag skit, men det var värt det. Jag bara någonting att äta och sen ska vi köpa lite saft och sådär. Pissa, det var gett. Det gillar du, va? Det gillar du, va? Ja. Tumma säcken. Tumma. Vi tar någon buffé här. Det verkar vara rätt på nu. Jag vet inte vad det är för buffé. Jag såg typ massa grejer. Ligger en munk här liksom. Jävligt hungrig. Nej, det säger inte överdrivet. Bara sugen typ på mat. Men det här är brunch. Ja, just det, det här är brunch. Vi skippar frukosten så äter vi mellan 11 och 1. Ja, 11 och 4 var ju tydligen här. Ja, det är ju en sjuk brunch. Ja. Maten anlänt. Let's go. Där är någon, jag vet inte vad det är. Coleslaw och lite grejer. Munkar, pannkakor, melon. Jag vet inte vad det stod här. Det är pizza också. Shit, mannen. Pizza? Ja. Det här stället är sjukt. De har allt. De har fucking allt det här grabbarna här, kan jag säga. Det var nice, va? Det var sjukt, alltså. Ja, helt sjukt. Jag ska testa den här pannkakan. Mm. De är så sjukt. Det är riktigt nice. Så här, hotellfrukost brukar alltid vara skit. Tror kan vara nice här. Mm. Ja, man. Det var nice. Ja. Du, jag ska tänka mac and cheese. Jag gillar att du okay. Uttalar också. Mac and cheese. Jag ska säga mac and cheese. Också jävligt nice. Testa pannkakan. Det går inte att jämföra med hotellfrukost. Ja, bra. Mm. Det här är till himlen nu. Det är fucking himla, men vet du vad vi ska testa mer? Det var gott som fan. Nej, alltså det är alltid kvalitet. Alltså, det är helt alltså nej. Vad var det? 75 danska tror jag. Det är typ 100 kronor. Det är lite som Ullared. Så vi är på, vad heter det så här? Är det Bilka? Bilka. Ja, Bilka, all right. Vi ska handla lite konung helt enkelt. Det är lite som, jag vill jämföra lite som Ullared. Jag ska lalla med. Den här är konung. Testa så här. Den man har. Jaha, kan vara nice. Den är vegansk också. Vad jag gör för någonting? Jo, jag är på Bilka och ska handla lite alkoholdryck. Ska köpa ut till... Till mig. Till Anton här, som är 12 år gammal och luktar lite piss. Vad vill du ha för något, gubbe? Vodka. Då var jag med det. Tjena, tjena. Jag har inte tagit några allergitabletter om min näsa, mina ögon. Alltså, bro. Vi ska till Netto och köpa vidare lite grejer. De har bättre sidor eller... Bättre pris på cider och ölar. Vi fick ändå lite god saker med oss. Ja, det är bra. Tyngd gillar vi. Tumma upp på det. Vi har varit på Netto och har lite konung nu. Vad är det här i Netto? Här är Netto. Boys, jag känner att vi är fan klara med Danmark. Helt ärligt nu. Vi har haft en jävla dunderdag igår. Idag. Vi har mått bra, käkat gott. Köpt lite gott. Vi var fan danskar och vi skötte rätt bra för en dag. Alltså vi blev omtyckta där borta. Ja, alltså i början började lite så här. What the fuck man, är du från Brighton och grejer? Men sen, folk började komma oss. Det var jävligt kul och jag vet inte hur många nya nyller man snackade med igår, så det var jävligt kul. Vi skapade nya vänner igår. Det gjorde vi definitivt. Ja, ja. Så vi hade jävligt kul och jag hoppas ni tyckte videon var bra. Glöm inte att tumma upp den om ni har kollat hela vägen hit och subscribe för fan om ni bara, jag vet inte vad. Vi drar tillbaka till Sverige. Tack så har vi ni kollat.